Inga Linda. Man verkar ändå att de tävlar lite. Ja, ja, nu är det lite efter dem. Nu är det tävling då vi är bredvid varandra. Ja, vi är här till midnatt nu då. 50 sekunder gått. Nu har det gått 3. Grymt. Räknar du också ur i 2? Nej. 4 av 10 har gått. Nej, det blir lite skadigt. Kom igen nu. Nu är det 20 sekunder kvar. Ni är snart där. Räkna ner sen. 4 av 50. 10. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Oj, jag släppar! Snyggt jobbat! Bra jobbat! 5 av 7!